Stockholm. Viktor Boniface har det på den, först. Så ramlar barn i övrigt också. Och det är vissa viktiga, här får vi corner. Boniface först, så ramlar den ner. Så det Brennemo som du ser, dämpar den och så på den och så snur han på, ja, det blir liksom i femöringen nu längre, men vänder kjapt upp Boniface och sätter den utagbart. Den är ute. Har varit så suverän som Glimt har varit så långt i matchen att man inte släppt till något tull. Bara fortsatt i det här och var ända råare på att komma till läge och skapa ting på. Ja, kommer sig föran backen, nydelig spel först av Ola Solbakken och Elias Hagen som spelar en väg och Solbakken slår ett gott inlägg med sin så kan träffa många andra plats. God passning fra Høybråt för Saltnes, kanske kan han få en liten dytt som får aldri satsa, men bør i banen. Kommer inn i feltet, slisses. Høybråt får fotbollen, får ikke mot mål. Han fortsatt i spill. Det dårlige klareringen, kan Glimt få avslutta, og det ender med høyt oppe bakerste. Roper litt på hands der, men det så är det nästan stus på första. Ballen är fri, går upp i ja. På upp i handen på Mathias Rosenhøl. Det är många millimeter från det går väldigt ut, men det när det går sånt där, det är det bara deilig. Ja, det är god straff, så länge den har det rätt bra tempo